Då ska jag lösa den här olikheten. f av x ska vara mindre än 0. Då tittar jag var någonstans jag har värdet 0 i den här grafen. Och Det har jag ju när jag befinner mig på x-axeln. Så För alla punkter här så kommer värdet i y att vara mindre än 0. Så För alla x-värden som är större än 2 så Kommer y-värdet att vara mindre än 0? Så svar här. x ska vara större än 2.